Och det blir favoritseger genom Eddie West och Claes Sjöström. Och ja, det är sjukt vad han kan flytta på sig, sa du. Ja, han är riktigt snabb i benen alltså, får man säga. Och fick bra draghjälp tyckte jag fram till 300 kvar. Och det är väl lite sån här lopp han älskar att få lite lugn start och sen så kunna spela ut speeden över upploppet. Ja, du kanske inte var helt nöjd att ha sport 12 på förhand, men om man nu ska ha det så kanske loppet i sig blev okej med tanke på just att du hade sport 12. Jo, men nu när det var en sån här sporttrappa så var det att han hade en fördel med att han hade mer pengar på sig än många av de andra konkurrenterna. Och just i det här fallet, när det är så tycker jag det är helt okej när man kan välja själv. Kan det bli V75 framöver? Ja, men det är väl egentligen där man vill vara med han, men han hade haft ett litet sårskada inför det här, så att han hade fått stå över lite jobb och då vågar vi inte gå ut i V75 direkt. Får ni kolla propparna och grattis till det här. Tack så mycket.